Hon är hemma. Eller nej, hon är på jobbet. Hälsa henne. Har ni stängt? Ska du vara trevligt med mig då? Jo, men du... Men vadå? Vilka regler? Jag har förstått dina regler. Du har min ID-kort och allting. Men du var jätteotrevligt mot mig. Den förra gången. Men jag tycker inte att jag var otrevlig, men du upplevde det så... Jag ber om ursäkt för det. Jag kände mig jättetryckad förra gången du frågade om pengar och bla bla bla. Va? Vilka regler? För så jag gick till annan Western Union och de frågade inte mig. Jag har kvitton och allting här. Så jag vet inte om det är annorlunda med din Western Union eller är det hela Western Union som var fel. Det kan vara att de andra inte Jo, de är jättenoga. De är mer noga än dig, för så jag har dina pappar som är inte noga och jag har deras pappa som är mer noga. Så vilken är vilken? För så jag har alla. Så jag vet inte vilken Western Union du snackar om. För så jag har alla papparna som är bevis. Va? Så jag vill veta vilken Western Union är det som du... För så jag gick till head office. Western Union är samma. Ja, exakt. Men det är därför jag säger om du säger det samma. Varför har det varit din var annorlunda? Du frågar om pengar och de säger de inte den. Men å andra sidan så har jag bett om ursäkt för mitt beteende. Du har bett ursäkt för din beteende? Men jag sa till dig, jag ber om ursäkt om det upplevde mig otrevligt förra gången. Nej, du gjorde ditt jobb, sa du. Va? Du gjorde ditt jobb. Nej, jag sa om du upplevde mig otrevligt så ber jag om ursäkt. Jag sa det för några minuter sedan. Det är upp till dig att acceptera den eller inte. Vad tycker du ska jag göra? Vad ska du bestämma? Vad ska du säga? Vad ska jag göra? Jag kan inte bestämma vad du ska göra. Ja. Och så jag frågade för chefen och det blir inte det. Chefen var inte här. Så jag önskar att jag kunde låta dig prata med henne, men hon är sjukskriven. Hon är sjukskriven fortfarande? Ja. Och om man vill prata